Thank you.
imorgon ska jag träffa frun och ungen. Känns, va? Ja, det är 3 år sedan. Hörde du någonsin om Frost och Alma? Det var en jävla historia. De var hos Harten vägen på den. Ja, och det här i stan. Ja, jag var själv med och såg det. Det var en jävla historia. Ja. Berätta om du har lust. Ja. Froststackaren. Det var en het sommardag för EMS i 7 år sedan. Och regementet höll på och sköt nere vid viken. Det var officerarna som låg och svettade så, i gräset och hade tråkigt så, och drack brännvin. Och så soldaterna som slet i stenbrottet och svor och förbannade för vad hett som i helvete. Då kom Alma gående, hon var faktiskt ganska ståtlig så, med en hållning som en drottning. Fast lite på aviga sidan av blomstermånen redan då. Han ska hälsa på regimentschefen. Ja. Regimentschefen har den äran att presentera. Vadå? Han är hustru Alma. Min hustru är Alma. Min hustru Alma, säger jag. Var den naken med regimentet? Lisa, det är en man. Hämta hem kärringen och slå ihjäl. För fan, fjörer, vi ska hjälpa att rappa henne på hennes otuktiga barn. Thank you.
Ja, och så började Alma gråta och skrika att det var vi som tog kål på hennes man. Men då blev vi förbannade och talade om för att det var hennes förtjänst att han låg där han låg. I alla fall så blev han upplyft och hemburen till cirkus. Från dimmer och kär. Ingen har fått ut någon lön hittills. Det är dåligt med maten. I Askarid fick vi lämna hälften av kostymerna. Flera av oss har ingenting att uppträda i. Ja, ja, vi förstår ju att du har svårigheter. Du kan ju egen hjälpa bedrat. Nej. Ekbänskan och Asta och alla ungarna har fått mask. Och i Herrljunga fick vi fullt av stora hundlopper in i vagnarna. Fundera på öppna eget menageri.
Björnkinkalen var en delikatess. Skulle vi egen kunna skjuta björn fan innan den själv dör? Håll truten! Annars slaktar vi dig istället. Nu hellre tar jag livet av mig. Ja, nu, vad säger du, Albert? Nu sitter du alldeles tyst. Man försöker fundera ut det bästa man kan. Så tycker man det hela är löjligt efteråt. Fast i Amerika. I Amerika, ja. Men det är inte Skåne det. I Amerika åker cirkusfolket på vagnar genom stan. Musikkåren spelar, elefanterna trumpetar. Alla ler sina vackraste leenden. Och folket hurrar. Alla står radar efter gatorna. Sen läser någon med stark röst upp programmet för kvällen. Vi skulle kunna ta tältvagnen, vad det än är hästarna. Och klä oss i våra vackraste kostymer. Ja, jag som är kvar i Askarid. Nej, vi tar dem vi har. Målar plakat. Ekberg får spela på sina instrument. Va? Och vackra Anton ropar i programmet. Nej, idén är inte så dum ändå. Ja. Då tar jag min gröna med plymer och det, va? Ska den där jävla dvärgen vara med, då vill inte jag. Varna mig! Här kommer Circus Alberti! Ja! Circus Alberti! Ja. Hörrni, jag har en annan idé också om ni vill höra på. Sjubergs sällskap lär gästa stan här. Och jag ska gå till honom och anhålla om att vi får låna några kostymer. Så vi kan hålla grand gala ikväll, va? Ja, så bjuder direktionen på supé efter representationen med fyra sorters brännvin, biff och chateaubrin. Blomster, klippkulle, satt Hjalmar och kvar om fornstora bragder en gång. Titta! Det klarnar! Sätt på det finaste klänningen, den gula. Och krulla håret. Och sminka det bästa du kan. Vi ska avlägga visit. Hos landshövdingen, va? Hos Sjöberg, min flicka lilla. Teaterdirektör, du är inte klok. Titta, grabbar, jag har hittat. Du skulle tvätta dig öronen, den gamla Lotti. Det går aldrig ifrån mig, säg. Va? Vad menar du? En cirkus som går åt skogen. Du. Då gör man upp en plan. Det går aldrig ifrån mig, va? Du har lovat, har du inte? Ta det nu med ro, lilla. Du ska träffa din hustru då? Jag och mina pojkar. Tänk att det är 3 år sedan jag såg dem nu. Jag är så orolig. Du går inte tillbaka, va? Ta det nu med ro, flickan min. Får jag raka mig nu? Någon gång ska man väl lyckas i alla fall. Tror du? Ja visst, det finns cirkusdirektörer som är kolossalt förmögna. De har hus och diamanter och automobiler eller vad det heter. Fast det är Amerika förstås. Den där kostymen blev inte kvar i Askarreden, inte. Och inte paraplyen heller. Det är säkert det. Vad ska du vara med mig? Ingenting. Du verkar så orolig. Orolig jag? Nej då, kom ihåg nu att det är jag som talar.
Tyst och stilla, hör på. Och le ditt mest förtjusande led. Kom ihåg att Sjöberg är mycket intresserad av vackra flickor. Andas gärna djupt så att barmen står ut. Och vill att du ska visa benen så var inte ovillig. Ja, jag överger dig ju inte. Kommer han med skamliga förslag så slår jag honom på käften. Ska vi gå in? Ett oskuldsfullt sinne, en kvinnas skönaste prydnad, ska komma er att övervinna all begärelse. Varför är vissad, min fader, att edra barnens ord skulle bära frukt i mitt hjärta? Vår fru moder förstinnan önskar tala med vår herr fader. Min herr make! Madame, lämna oss älskliga barn och för... Ett kalender! Herr direktör! Vill jag ställa på sidan priset? Så gärna, herr direktör! Direktören, ser inte henne att han har repetition? Kan man få lov att vänta? Det är inte mycket det. Direktören är upptagen och bara fan. Vem fan är det blommen står och pladdrar med mitt under repetitionen? En herre om dagen söker direktören, men... Jag sa att direktören... Be dem fara än din glödröda hett. Nej, förresten. Ta hit dem. Stanna för höga fara och direktören önskar tala. Ja, det var bara det att jag menade. Det var ingenting viktigt. Det är lika på att vi kommer tillbaka en annan för att säga. God morgon, direktör Sjöberg. Det är vackert väder idag. Mitt namn är Albert Johansson. Det är jag som äger Cirkus Alberti som just idag gästar stan. Och det här är min hustru Ann Nignu, för direktörnamn. Varmed kan jag stå till tjänst? Vi... En stol till madame, herr Blom. Tillåt mig, min nådiga. Varsågod. Så. Låt oss nu höra, direktör Alberti. Ja, saken var alltså den att jag har en tillfällig malör. Hälften av kläderna förstörde Askared och därför tänkte jag att direktör Sjöberg var en tillfällig räddare. Låna lite mantlar, sidenbyxor, hattar, kollegor emellan. Men om vi får ohyra våra kostymer? Herr direktör. Skavl! Doppor, dess hemliga sjukdomar, vad vet jag. Jag har aldrig befattat mig med cirkus tidigare. Jag blir förfärliga överraskningar. Direktör Sjöberg, jag försäkrar. Vad kan ni betala hyra, direktör Alberti? Jag hade alltså tänkt... ikväll har vi räknat med... Vad begär ni? Det ni förmodligen inte kan betala. Varför förelämpar ni mig? Varför? Därför att vi är samma paprask. Samma usla följe. Varför ska jag inte förelämpa er? Ni finner ju det. Slå mig inte på truten. Vi föraktar er för att ni lever i vagnar. Vi på smutsiga hotellrum. Vi gör konst. Ni gör konster. Den enklaste, mest obegåvade av oss kan spotta på de bästa av er. Vet ni varför? Därför att ni satsar era liv. Vi vår fåfänga. Jag tycker att ni ser löjlig och utklutad ut här. Och er lilla dam skulle säkert vara betydligt trevligare utan sina grannapattor. Om ni vågade skulle ni tycka att vi var ännu löjligare med vår halva elegans, våra sminkade ansikten och våra utstuderade tonfall. Varför skulle jag inte förelämpa er? Förlåt, direktör, men jag förstår inte. Det är er styrka. Jag menar kläderna. Ni får låna dem, för utan ni behöver. Jag menar betalningen. Ni får bjuda oss på cirkus i afton. En alltför stor ära. Det har ni förkommit rätt i. Blom visar kostymförrådet på vind. Farväl. Repetitionen fortsätter. Samma scen. Var vid gott mod mot barn. Ett oskuldsfullt sinne. En kvinnas skönaste prydnad ska komma er att övervinna all begärelse. Varför är vissad, min fader, att edra barnens ord skulle bära frukt i mitt hjärta. Vår fru moder förstinnan önskar tala med vår herr fader. Min herr make. Madame. La da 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 da
mig nästan galen. Gjorde mig från förståndet. Det du giftade med mig. Du får inte gå härifrån med den där gamla åsnen. Ligger du i samma säng som han? Håller du om honom och viskar söta ord i hans öra? Kom med härifrån. Du måste, du får inte pina mig längre. Jag älskar dig. Jag vill ligga med dig genast. Kom. När jag våldtar dig här mitt på stället. Framför ögonen på din lilla löjliga cirkusdirektör. Släpp mig, de kommer. Släpp mig. Nej, jag släpper dig inte. De får göra vad de vill, men jag släpper dig inte. Aj! Du gör inte så mot mig. Du säger inte så, min man. Du kommer där och lägger dina händer på mig. Du... Om vi vore ensamma, då skulle jag slå till dig. Om vi vore ensamma så skulle jag krama sönder ditt lilla motstånd till mitt smutsigt papper. Vilken pjäs har du hittat den repliken? Var inte så löjlig. Stå där och flåsa som en stollig tjur. Jag är inte din ko. Ta någon av de där plattbröstade små bleknopsarna ner på scenen. De blir väl som äppelmos i knäna bara du vinkar åt dem. Hur mycket kostar nådig, fruken? Ja, jag är inte alldeles barskrapad. Jag ber om ursäkt för att jag var tacklös nyss. Jag skulle naturligtvis först ha talat om priset. Du är för vacker, din stackare. Du kan lika gärna vara flicka. Vet du vad jag tror? Du har aldrig kunnat tillfredsställa ett fruntimmer. Passa dig för vad du säger, ditt lilla as. Passa dig för vad du säger. Dina öron är alldeles röda. Nu är du inte så vacker längre. Försöker du röra mig ska jag bita sönder din mun. Din mun ska jag krossa så den blir till en köttslamsa. Om jag inte är så vacker så är väl du desto vackrare. Glöm bort vad jag sa nyss. Jag ber dig. Du måste förlåta mig. Du måste älska mig. Du måste. Jag ber dig. Fall på knä då. Och så ska du donka huvudet i golvet. Nej, gör som jag säger. En gång till och hårdare. En gång ska jag kyssa dig. En enda gång. Gå din väg. Gå din väg. Du har gjort mig så illa. Vilka kostymer, vilken parad! I afton håller Cirkus Alberti grandgala! Det kan ge fasen på! All lilla! Blommor har blivit vår vän! Han har till och med bjudit på brännvin! Får det något vara? Varsågod! Annars ska... Ja, allihop!
Polis, polis! Potatiskris! Spänn ifrån hästarna! Vi lägger beslag på hästarna tills ni tar av imorgon. Detta som en rimlig bot för er uppkäftighet nyss. Marsch oss där! Adiosos! Sadans taskspelare! Sada! Så hästarna! Kom, kom! Brukar de inte bli de mina stövlar? Du ska inte anmärka på att de oborstade. Nej. Jag vill fan i dina stövlar förresten, de får säga vad jag bryr mig om det. Jag skulle inte dricka om morgnarna. Vilken tid kommer du hem? Det angår inte. Ska du kanske ligga där i natt också? Det blir väl kärt, va? Ska du missunna mig att träffa mina pojkar? Det är 3 år sedan. Och då är det väl inte så viktigt nu heller. Jag begriper du inte. Jag begriper i alla fall så mycket att hon sitter där och väntar på dig. Väntar på att du ska komma tillbaka till henne. Stå i hennes butik och svänga med mössan. Det skulle passa, va? Ja, truten. Du säger inte emot mig. För du längtar också efter att få lägga upp. Du är ett kräk. Du börjar bli gammal och skraltig och du blir rädd. Jag kommer tillbaka till föreställningen. Gå inte. Varför? Gå inte. Nej. Gå inte, jag ber dig. Gå inte. Gråter. Jag gråter inte. Är du svartsjuk? Är det så underligt? Det går din väg, kommer kanske inte tillbaka mer. Du är trött och utled på cirkusen och på mig och på alltihopa. Då ska jag ta mig till utan dig. Vill du svara mig på det? Jag älskar dig. Nej, du älskar mig inte. Men om du gjorde det så skulle du inte gå till din hustru idag. Jag älskar dig faktiskt. Nej, det gör du inte. Jag gör väl inte det för höger fan då? Jag är inte kvar här när du kommer tillbaka. Du hör vad jag säger. Och vad skulle du ta vägen? Jag är i alla fall inte kvar här. Skyll dig själv. Jag skulle... Känner du igen mig? Nej. Jaså? Jag kan stå till tjänst med. Är din mamma inne? Ja. Kan jag få tala med henne då? Mor fisar middag. Ja. Jag kanske kan få slå mig ner och vänta. Det är vackert väder idag. Är det du som är far? Ja. Hur mår du nu för tiden? Tackar bra.
Och lilla Albert då? Han tappade en tann igår. Och du hjälper mor i affären? Ja. Det var duktigt. Jag menar, det var duktigt. Hur gammal är du nu? 9. Stora karn då. Ska du inte börja hos mig i cirkusen snart? Nej. Nu kommer mor. God dag, Agda. Ja, jag var i stan och jag tänkte jag skulle titta in och fråga om ni har det. Vill du ha lite middag? Du är så hungrig ut. Var inte så jag menade. Ja, tack. Kom då. Passa butiken så länge. Bara pannkakor att bjuda på, men det kanske duger. Det blir nog bra. Du har fått det bra sen sist. Ja, jag fick överta Forsellens tobakshandel. Så nu är vi de enda i stan som säljer tobak och det lönar sig bra. Du gamla affären kvar. Ja. Vad trodde du? Tycker du att det är varmt så kan du ta av dig rocken. Det är bra som det är. Ta av dig rocken nu så ska jag sy knappen åt dig. Albert, vad har du gjort av alla dina skjortor? Har du ingen som... Det angår inte. Kan du väl åtminstone köpa dig någon? Jag har ingenting att köpa för. Ryt inte åt mig. Ja, du har alltid sett att... Ska du gräla så kan du gå med detsamma. Du vill så kan du få låna av mig. Det skäms. Vad är det för ett språk? Vad är det för ett språk? Du kan inte lägga dig i mina angelägenheter. Jag betackar mig för ditt edelmod. Ska jag tala om för det? Du ska alltid vara så känslig. Varför kan du inte ta saker och ting naturligt för en gångs skull? Varför skulle du inte kunna låna av mig? Du är ovanpå nu, va? Nu vill du ge igen. Vad skulle jag ge igen? Spela inte teater, du gör det förbannat dåligt. Du menar för att du övergav mig? Fattar du inte att jag är tacksam för det? Va? Jag är tacksam, förstår du? När du lämnade mig, då fick jag det äntligen lugnt. Mitt liv blev mitt eget. Jag slapp den där förfärliga cirkusen som jag alltid avskydde och var rädd för. Alla de där skrikande och svärande människorna av hela ditt liv av flyg och fara och elände och löss och sjukdomar och jag vet inte vad. Nej, du. Jag är nöjd nu. Och tacksam. Ska vi gå in i andra rummet? Ja, visst. Du är alltid satans duktig kvinna, Dagda. Roligt att du tycker om det. Vi hade väl bra vi också. Va? Jag menar på den tiden du var med oss i cirkusen. Innan du fick ärva affären. Tyckte inte om att du tränade pojkarna. Jag frös jämt och var alltid rädd. Nej, det var svåra år, Albert. Varför följde du med? Jag var kär. Och det gick över. Ska vi tala om det, tycker du? Nej, vi kanske inte ska tala om det. Först var jag kär i dig. Och så älskade jag dig. Men när du lämnade mig... Då dog alltihopa, nästan över en natt. Det var mycket egendomligt. Jag gick inte ifrån dig. Du fortsatte med din affär och jag fortsatte att resa. Vi skulle ju inte tala. Nej. Du är så klar, du. För mig är allt en enda röra. Har ni det svårt? Jag menar ekonomiskt. Behöver du fråga det? Skål då, Albert. Skål, Agda. Tack för maten. Så tyst det. Allt är så likt. Sommar som vinter. Ja. Ja, det är en stilla gata. År ut och år in. Allt står still.
För mig är det mognad. För mig är det tomhet. Jag arme gycklar i detta närspel av mörka dunster. Hennes bedrägliga sinne, hennes svaghet, ja själva hennes retande likgiltighet förvandlar min värld från dag till dag, från timme till timme. Jag säger till mig själv: är du greve Badrin Cour de Chambel eller den eländigaste bland de elända? Därför, Odolk, spring ut ur ditt gömsle och sök dig en plats där du kan släcka ditt törstande begär. Oh, hur glad hälsar jag dig icke, du unga älskarinda, som jag trycker mot mitt bröst. Låt oss fira vår kärleksnatt tillsammans i denna stilla park där min grymma gudinna första gången skänkte mig sin ynnest. Farväl, o värld. Farväl, min härskarinna. Må dina tårar fukta min usla grip. Jag dör. Jag dör. Det har varit offentligt tråkigt alltsammans. Hoppas det blir bättre imorgon. Blommen har varit som en idiot. Ja, tack direktör. Jag vill inte vara kvar på cirkusen. Du skrattar åt mig. Jag tycker att du är vacker. Därför ler jag. Du behöver inte alls gifta dig med mig. Men du kan väl ta hand om mig. Och du luktar stall. Dålig parfym och svett. Vet du att jag skulle slicka dig som en hund?
fryser du sminkad. Jag ska lära dig. Kom. Ge mig din mun. Luktar jag svett? Det sa jag bara för att reta dig. Min parfym är inte så fin, det är sant. Du ska få mig. Se här. Du har så vackra händer. Det luktar gott. Den är nog dyr. Den är din. Jag kan inte hjälpa att min klänning luktar stall. Allting i våran vagn luktar stall, förstår du? Ska du sminka mig nu? Vad ska du med smink? Och vem har du fått den där? Akta, den ger mig tur. Du har fått den av en kvinna. Var bara bort den när han kommer tillbaka. Ingen spanjorska rider längre på hans spattiga hästar. Ingen ung dam i trikåer låter sig sågas mitt i tu av en full trollkarl. Jag är bara borta. Och när du tröttnar på mig? Tröttnar? Slår jag ihjäl dig förstås. Om jag inte hade slagit ihjäl dig först. Jag är stark, må du tro. Känn så stark jag är. Du var väldigt. Jag kan knäcka nötter med tänderna också. Det är så att jag nästan blir rädd. Och så kan jag rida gränsle på stora valacken i full galopp utan sadel. Och bara hålla fast med låren. Skulle du kunna det? Nej, jag tror inte det. Du är nog en svag stackare. Du har en mycket vacker kropp. Men du tränar för lite. Du är lite fet. Vet skäms. Ska vi bryta arv? Jag lovar att jag är den starkare. Du äter alldeles för mycket. Kan du som är vid cirkus tala om för mig hur ni bär er åt för att få björnarna att dansa? Jag har hört sägas att ni använder glödande stänger. Ge mig nyckeln. Hatar du mig? Ge mig nyckeln, ge mig nyckeln, ge mig nyckeln! Jo, du hatar mig. Jag tycker bättre om det så. När du är undergiven. Ge mig nyckeln. Du ska få den. Sen. Ge mig nyckeln. Vi ska leka färdigt först, tycker du inte? Ser du den här amuletten? En mycket dyrbar tingest. Jag fick den en gång av en dam som ville visa sin tacksamhet. Om du är snäll flicka och inte bråkar ska du få den av mig. Du kan köpa det dyrbara kläder. Du kan leva på den ett helt år. Du behöver inte följa med cirkusen härifrån. Amuletten kommer att ge dig tur. I eftermiddag går du ner till guldsmeden strax om hörna och säljer den. Jag kan leva på den, säger du. Minst ett år, Ann. De här pärlorna äktar sig själv. Jag får gå sen. Du lovar att ge mig nyckeln. Jag lovar. Och aldrig berätta. Och aldrig berätta. Så där ja. Men jag har bättrat så gott det går. Men du borde verkligen... Tack, det var snällt. Som sagt då.
Ja. Goddag. Goddag. Vad vill du då? Jo, mor, det står en sån lustig gubbe med positiv nere vid teatern. Och han har en apa som gör konstigt om man ger honom 5 öre. Det är alldeles för mycket. Du, 5 öre, det är en väldig massa pengar. Kan jag inte få det, snälla mor? Du ska få 5 öre av mig då. Tackar nu artigt. Tack. Tack, tack. Så kilar du iväg med detsamma. Adjö. Adjö. Är du trött? Konjaken halv maten. Du Agda. Ja. Jag har lite svårt att säga det. Jag vet inte hur jag ska börja, men... Säg det inte då. Du får inte bli ond. Ja, det kan jag inte lova. Jo, det lovar jag. Jag vill vara här hos dig. Jag vill sluta med cirkusen. Jag har blivit gammal. Jag orkar inte. Jag vill inte. Jag vill vara här hos dig i lugnet och se mina pojkar växa upp. Ja, du, jag skulle kunna hjälpa till i affärerna. Ja, jag har ju ganska trevligt sett när jag bjuder till, det vet du. Du, säg att jag får stanna. Du ska inte behöva ångra dig. Jag lovar att aldrig svika dig mer. Stå inte där som en tiggare. Jag är ju en tiggare. Men om du tror att jag vill stanna för pengar skull, då tar du fel. Du, jag skulle kunna sälja tältet och resten av kostymerna och en del av hästarna som är mina. Och det skulle jag kunna sätta in i affären, du. Pratar så mycket, du. Ja, du säger ju ingenting. Vad vill du att jag ska säga? Att jag får stanna. Nej, du ska inte stanna här. Är det någon annan? Om så vore, vad det för betydelse. Jag är inte skapt att leva ensam resten av mitt liv. Men ingen ska kunna ta ifrån mig mitt lugn och mitt eget liv. Hör du det? Ingen. Ja. Thank you.
har du varit? Varför frågar du det? Jag får inte fråga dig vad du har varit. Du låter så konstig i rösten. Inte alls. Du har varit i stan och promenerat. Ensam. Men sen då? Ingenting annat. Var du själva för dig? Det angår det inte. För övrigt så vet du det. Jag vet inte vad du och din fru har för dig hela eftermiddagen. Det var dig vi talade om. Har du dåligt samvete? Nej, jag tror att du har. Varför skulle jag? Har man inte rätt att promenera nu heller och titta i butikerna? I guldsmedsbutikerna. Har du spionerat? Nej, det har jag inte. Men jag råkade på se dig när du gick ut från teatern. Vi gick in i guldsmedsbutiken tvärs över gatan. Men sen då? Vad hade du att göra på teatern? Jag tittade för de höll på med en pjäs. Är det något att bråka om? Och vilka var där? Alla möjliga, jag känner dem inte. Var Frans där? Det kan väl hända. Talar du med honom? Nej. Är du säker på det? Vi sa inte ett ord till varandra. Varför var du så okammad och upphetsad när du kom ut från teatern? Jag föll i trappan och gjorde mig illa. Vad är det här för förbannat förhör? Har du bedragit mig? Du är inte klok. Vad menar du med att säga sånt till mig? Du har inte något rätt. Varför ser du så rädd ut? Jag tror du ska slå mig. Jag slår inte dig om du talar sanning. Jag talade lite med Frans, det är sant. Var ni i hans loge? Jag var inne och tittade. Du låg med honom. Nej, jag svär. Tala sanning. Annars trycker jag in ansiktet på dig. Du tvingar mig hitta på saker som inte hänt. Jag tvingar dig att tala sanning. Därför jag ser på dina ögon att du ljuger. Jag var i hans loge. Han gav mig en amulett som han sa jag kunde få pengar på. Därför var jag i guldsmedsbutiken. Vad har du amuletten? Det var falsk och inte värd en krona ens. Du låg med honom för den där amuletten? Nej. Du såg att du dör. Nej, nej, nej! Skrik du! Det hjälper inte. Det kommer ingen att hjälpa dig ut. Jag har inte bedragit dig! Jag har inte bedragit dig! Jag har inte! Jag skulle kunna slå livet ur dig. Men jag gitter inte. Håll på din lögn om den roar dig. Ja. Jag har legat med Frans. Han nästan våldtog mig. Han låste in mig i sin loge och nekade att släppa ut mig. Jag var rädd jag inte skulle komma tid till föreställningen. Sen gav han mig smycket. Han hotade mig. Jag var rädd för honom. Jag vågade inte säga nej. Säg någonting. Vill du att jag ska säga att du ljuger? Vill du att jag ska berätta att jag hörde en del av ert samtal i morse då han friade till dig? Vill du veta vad jag tror? Jag tror att du träffade honom i eftermiddags. För att du är trött på cirkusen och mig. Precis som jag är trött på cirkusen och dig. Bli och skratta så där. Nu sitter vi allt fast, Ann. Alldeles in i helvete fast. Det blir en stor föreställning ikväll. Det vill jag inte sticka under kjol med. Jag vill inte sticka under kjol med hår. Musik för hår, boskap. Med brutt. Musik för brutt. Folk har riten med deres hår, der har sagt, at de skulle tætte en igen, for tætte en igen, tætte en.
Skål, broder, ho, allt i ho. Skål. När jag tänker efter, finns det inte en människa jag hatar. Inte ens den där polisen över torget idag. Jag kan ens inte hata Ann, fast hon har bedragit mig. Jag vet att du föraktar mig, Frost. För du föraktar alla människor, och mest dig själv. Men jag älskar människorna. Jag tycker om dem, jag vill klappa dem. Och jag är inte rädd för dem, du. Jag vill inte fara som en idiot längs landsvägarna med en lusig cirkus. Jag vill sluta med cirkusen. Jag vill bli en hedlig medborgare med pengar på banken. Och en anständig hustru. Du, Ann, kan aldrig bli en anständig hustru. Det kan jag bara tala om för dig. Och jag kommer aldrig att gifta mig med dig. För du har bedragit mig. Lilla stackare. Det är skönt och väl skönt. Slussan, Ege. Stackars Ann. Stackars Agda. Stackars mina små pojkar. Och dig, din jävel! Och din arma hustru. Det är synd att människorna måste leva på jorden. Det är synd om människorna som måste leva, du. Ja, alla. Alla är så rädda. Så rädda, så rädda. Det är en skam. Ja! Det är en skam att vara Albert! Det är en skam! Det är en skam att vara Albert! Det är en skam! Det är en skam att vara Albert! Det är en skam! Men nu ska jag resa mig och begå en människovärdig handling. Bär han på dig själv? Det sa jag inte! Timba. Han med tigrarna. Du borde skjuta björnen, Albert. Han är eld och Ann. Albert. Ja. Borde skjuta björnen, ja. Glöm ege och skjuta min hustru och samga och bara här. Ja. Man skulle skjuta alla människor det synd om. Bara en 5-6 stycken. Borde skjuta dig också, Frost, lilla. Nej, jag måste ta hand om min stackars far. Blev du rädd? Nej. Jo. Du är rädd för att dö. Jo. Men jag... Jag är inte rädd för att dö. Då tar du livet av dig. Nej! Nej, det är varmt här inne. Ja, vi måste ut, Albert. Öppna dörren, Albert. Ja. Albert. Ett sånt liv vi har omkring oss, Frost. Jag älskar det. Husaren här rider i på främmande land, ty han skulle för kriget vara fri. Det första som man gjorde så frågade han om hans älskarinna levde ännu. Din älskarinna lever och hon har det ganska bra, ty hon firar sin bröllop just idag. Han rider lite fortare som små fåglars flykt, ty han vill sin Elin återse. Varför i helvete skulle jag krama sanningen ur henne? Varför i helvete skulle jag göra det? Fan, det är väl ingenting att vara bedragen, bara man inte vet om. Ja, nu är du svartjuk. Jag vill krossa henne med mina händer. Jag vill be henne om förlåtelse. Jag vill be henne berätta allt. Är jag klok längre? Jag vill be henne berätta allt i detalj. Allt vad de hade för sig.
Är det klokt? Förstår du det, Frosten? Nej, men det skiter jag i. Det är verkningsfullt. Lilla människan, lilla nos, lilla barn. Varför skulle den förbannade slynan gå ifrån mig? Här ska jag göra likadant. Jag har du spytt färdigt nu. Nej! Blir du kall som en isdack? Där ska vi rysa oss! Här, här, kom on! Ordning! Ni kan bara ta föreställningen nu! Våga hästa ner åt polisen! Allt är inte full! Jag raskar på här nu! Föreställningen börjar om en timme! Om en timme, ja! Peter, har du fyllt på lamporna? Ja, men kabinen är nästan slut! Ja, då får vi korta av en del av programmet och raska på! Och det här mojer! Är du alldeles skatt? Och dig, ditt förbannade kryp! Det ska jag avskeda eller också ska jag slå igen dig på fläcken! Stick iväg nu! Och vad roligt! Föreställningen börjar om en timme! Och så inga oanständigheter! För vi är en fin start nu! Ja! Tänk på! Och då fick en spark i rumpen. Det hörde jag... Jag tror jag går ifrån dem. Thank you.
Ska vi rida tillsammans ikväll? Saken är klar. De båda herrarna förelämpat varandra. Låt oss vara domare och vittnen i den tvekamp som nu börjar. Herr direktör, var god avlägg fiska. Alfredo, bort! Ja, direktör, jag kommer. Nu ståsor och knivar är självfallet bandlysta gentlemän emellan. Sätt igång! Damer och herrar, nu är det slut på cirkus. Och tack så mycket för i aften. Mm.
Albert! Öppna dörren, Albert! Du kan väl låta mig komma in? Albert! Ska vi riva tältet? Gör som ni vill, det angår mig inte. Kassan var inte så dålig. Dela den då, håll käften! Prinsens vänstra framskor klappar. Som den innan vi åker. Ska vi resa då? Det är klart att vi åker. När så bruset av mig hade jag en dröm. Jag drömt att Alma kom till mig och sa: stackars Fors, du ser trött och ledsen ut. Skulle du ej behöva lite vila? Jo,
säger jag. Då ska jag göra dig lille som ett foster, sa hon. Då ska du få krypa in i min mäve. Och där ska du få sova riktigt grymt. Jag gjorde som hon sa och la mig till rätta i hennes mäve. Och där somnade jag så djupt, så skönt. Gunga till ro som i en backa. Så blev jag minna och minna. Och till slut var jag bara ett lille frökorn. Sen var jag borta. Gå inte där i förstövla nu. Kom in nu så du sova någon gång. Ja, hon kan inte sova, förstår du, om jag inte ligger bredvid henne. Åh, oh, ja, ja. God natt. God natt.